4, 3, 2, 1, kör. Start till vänster, 5,5 lång och nybring 3, mitt hus. 150. Och krön och åttonde höger 2, 60. Till höger 6 över krön, 40. Det är alltså 2 här. Sen har du höger 6 över krön, 40. Vänster 4 plus över lyft, 120. Och krön och vänster 2 plus, 80. Höger 5 till vänster 5 över krön, 100. Och krön 30 till höger träd, höger 3 med träd ytter. Och vänster 4 över krön med sten ytter och 60 och krön ner 40 och öppen höger 1 smalt. Till vänster 2, 40. Höger 2, minus och kinks, 80. Och vänster 2, minus 30. Och höger 2, minus efter det, 180. Och så har du vänster 3, plus 30. Till höger 5, minus till en vänster 2, plus 60. Vänster 2 plus. Ja, vänster 2 plus efter det här. Och 60. Och höger 5 över litet krön 60. Till vänster 4 plus 80. Och så har du höger 4 minus 30. Och höger 4 igen 50. Och krön till vänster 3 plus. Öppnar till krön. Till höger 4 plus. Och 40 till vänster 4 plus. Och 40 igen. Till höger 4 plus och håll in över krön, 30, till vänster 3, förlåt, 50 och höger 3 och 40, höger 3 igen, ja. Vänster 5, 50 och kort vänster 3, dumt, det är smalt och omgående höger 4, med sten inner 40 till höger 4 plus till öppen hål. Vänster, kom igen. Håll vänster över litet krön 60 till höger 4 till vänster 6 över krön till höger 5 minus varning 80 till lyft och så har du 60 till sen vänster 2 över krön 40, bra. Höger 4 med sten inner 60 och krön 60 till vänster 5 minus och 60 till höger 4 över krön 150. Höger 4 minus, oj oj oj, ja. Höger 4 minus här, och 40 till vänster 4, över krön och förbi vägskäl, ner 60 till vänster 3 plus, den är halvlång, till höger 4 som öppnar och kniper, och 50 till höger 4 halvlång till öppen hål vänster, förbi vägskäl, 80. Förbi vägskäl 80, höger 5 halvlång, nyper till vänster 5 minus, nyper i krön och mål i höger 5 och 120 till vänster 5 till stopp, stopp! Bra!